Välkommen till Åklagarmyndigheten. Chefen på Migrationsverket har hittats mördad. Jana, ett mordfall på en offentlig person är inte det första man kastar sig in. Varför inte? Släpp! Du har det! Vad håller du på med? Ungefär 5 hus bort från Juliens villa plockade vi upp de här bilderna. Är det där ett barn? Den här psykologen jag träffade när jag var liten, vem var det? Jag tror inte att du vill ha tillbaka den Jana du var. Jag tror att det som hände oss fortfarande pågår. Att andra barn råkar illa ut. Du visste att det var ett skadat barn vi tog hem. Jag riskerat allt för henne. För din skull. Din personliga koppling till Hans Julien. Vad exakt är den? Vad är du så rädd för? Har du familj? Är du beredd att riskera deras liv också? Well, what's your name?